Let me extend a warm welcome to the Swedish Academy. The Academy has just convened and can now announce its decision on the Nobel Prize in Literature. Nobelpriset i litteratur år 2021 tilldelas romanförfattaren Abdulrazak Gurnah, född på Zanzibar och verksam i England, för att kompromisslöst och med stor medkänsla ha genomlyst kolonialismens verkningar och flyktingens öde i klyftan mellan kulturer och kontinenter. The Nobel Prize in Literature for 2021 is awarded to the novelist Abdulrazak Gurnah, born in Zanzibar, active in England, for his uncompromising and compassionate penetration of the effects of colonialism and the fates of the refugee in the gulf between cultures and continents. Jag har just kunnat tala med Abdulrazak på telefon. Han hade precis kommit in i köket. Vi har börjat tala om praktiska ting, för allting är komplicerat också detta år. På grund av pandemin kommer det inte heller i året vara möjligt att samla Nobelpristagarna i Stockholm i december. Prisutbildning och Nobelföreläsningar kommer istället att arrangeras i pristagarnas närhet och sändas digitalt. 2020 och 2021 års pristagare kommer att bjudas till Stockholm när det är möjligt. I've just spoken to Abdulrazak Gurnah on the telephone. I called him in the kitchen. We had some practical matters to discuss. They tend to get complicated this year as well. Due to the pandemic situation, the Nobel Prize laureates will not be able to gather in Stockholm in December. Instead, the prize ceremony and the Nobel lectures will be arranged in their vicinity and broadcasted. The laureates of 2020 and 2021 will be invited to ceremonies in Stockholm when that is possible. Jag lämnar nu ordet åt Nobelkommitténs ordförande Anders Olsson, som kommer att berätta om pristagare och svara på frågor. And I leave the floor to Anders Olsson, chair of the Nobel Committee, who will present the laureates and answer questions. Very welcome to this press conference on the Nobel Prize laureate of Literature 2021. My name is Anders Olsson, chair of the Nobel Committee. The other members of the Nobel Committee that have prepared the Nobel Prize for this year are all members of the Academy: Ellie Mattsson, Jesper Svenbro, Anders Svärd, och Per Westberg. Co-opted member of the committee has been Mats Malm, permanent secretary of the Swedish Academy. Before opening up for questions, I would like to shortly present the laureate and his work, first in Swedish and then in English. Årets Nobelpristagare i litteratur, romanförfattaren Abdulrazak Gurnah, är född 1948 på Zanzibar och verksam i England. Fram till pensioneringen nyligen har Gurnah varit professor i litteratur med inriktning på postkoloniala författarskap vid universitetet i Canterbury. Alltsedan sin genombrottsroman Paradise från 1994 har han varit erkänd som en av de tongivande postkoloniala författarna från Afrika. I alla sina 10 romaner har han genomlyst kolonialismens och exilens verkningar. Med början i debuten Memory of Departure från 1987 utgör hans författarskap ett fortgående försök att från ständigt nya håll gestalta flyktingens rotlöshet. Gurnahs irrande karaktärer i England eller på den afrikanska kontinenten befinner sig mellanrum mellan kulturer, mellan det liv som var och det liv som hägrar. Men det är ett osäkert tillstånd som aldrig helt kan övervinnas. Han kom redan som 18-åring som flykting till England efter den våldsamma revolutionen
1964 som ledde till statsterrorism och övergrepp på den folkgrupp med arabiskt ursprung som muslimen Burna tillhörde. Burnas tidiga uppbrott ger en förklaring till exilens centrala betydelse i hela hans verk, men också till hans brist på längtan att återerövra ett mer ursprungligt prekolonialt tillstånd. Hans verk ger oss en åskådning och exakt bild av ett Afrika som varit okänt för många av oss. En brokig övärld i Indiska oceanen som upplevt slavhandel och skiftande former av förtryck under olika kolonialmakter. Portugiser, indier, araber, tyskar och britter. Zanzibar var en kosmopolitisk värld före globaliseringen. Burnas modersmål är swahili, men det var först i England som han började skriva på allvar. Därför blev också engelska hans litterära språk i ett nära utbyte med en tradition präglad av Shakespeare, Herman Melville, Joseph Conrad eller V.S. Naipaul. På spåren finner man alltid en annan berättelse, präglad av de röster och öden som inte passar in i den koloniala historieskrivningen. Hans berättelser bär spår av Koranen och Tusen och en natt, och hans engelska märks tydliga spår av swahili, arabiska, hindi och tyska. Några av hans främsta romaner som Paradise eller hans senaste fascinerande verk Afterlives från 2020 utspelas på afrikansk mark i början av 1900-talet under den tyska koloniseringen av Östafrika. I andra verk riktas blicken mot en landsflyktige i engelsk exil som i Admiring Silence från 1996 eller By the Sea 2001, där den marterade hjälten är splittrad mellan två världar, det förflutna och det kommande. Han konfronterar rasism och fördomar samtidigt som han ser sig tvingad att förtiga och skriva om sin livshistoria för att undvika konflikter. Burnas blick är oförvillad och ofta kärv och sviker genomgående våra förväntningar på enkla lösningar, samtidigt som han är en stor och medkännande skildrare av människoöden, inte minst minnesvärt i hans porträtt av utsatta, föräldralösa unga människor eller av svarta kvinnor i ett rasistiskt samhälle, som i romanen Dottie från 1990. Bara ett par romaner av Burna har översatts till svenska. Den nämnda fjärde romanen, Paradiset, som tydligt anknyter till Joseph Conrad i sin gestaltning av den unge, oskuldsfulla hjälten Yusuf och hans färd till mörkrets hjärta. Den andra är den sista gåvan, The Last Gift, som kom 2011. För den som önskar en mer utförlig presentation av Burnas författarskap hänvisar jag till Nobelstiftelsens hemsida, nobelprize.org. This year's Nobel laureate in literature, the novelist Abdulrazak Burna, was born in 1948 in Zanzibar. Before his recent retirement, Burna was active as professor in English and post-colonial literatures at the University of Kent in Canterbury. Since publication of his novel Paradise in 1994, he has been widely recognized as one of the world's most prominent post-colonial writers. In his 10 novels, he has consistently and with great compassion penetrated the effects of colonialism in East Africa and its effects on the lives of uprooted and migrating individuals. Burna's itinerant characters in England or on the African continent find themselves in the gulf between cultures and continents, between the life left behind and the life to come, confronting racism and prejudice, but also compelling themselves to silence the truth or reinventing a biography
to avoid conflict with reality. Burna was 18 when he arrived in England as a refugee after the violent uprising in 1964 on Zanzibar that led to state terrorism and persecution of the minority with Arab heritage to which the Muslim Gurna belonged. His early departure explains the central role of exile in all of his work, but also his lack of nostalgia for a more primitive, pre-colonial Africa. His work gives us a vivid and very precise picture of another Africa, not so well known for many readers, a coastal area in and around the Indian Ocean, marked by slavery and shifting forms of repression under different regimes and colonial powers: Portuguese, Indian, Arab, German, and the British. Zanzibar was cosmopolitan long before globalization. Burna's first language is Swahili, but it was first in England that he started to write literature in the strict sense. English became his literary language in the tradition of Shakespeare, Herman Melville, Joseph Conrad, or V.S. Naipaul. In Burna, you always find another story marked by the voices and individual fates that do not confirm the colonial account of history. His stories are marked by the presence of the Quran or Arabian Nights, and his English is patched with traces of Swahili, Arabic, Hindi, and German. Some of his books, like Paradise and his latest fascinating novel, Afterlives, 2020, take place on African territory in the beginning of the 20th century during the German colonization of East Africa. In other words, the focus is on the refugee in English exile, as in Admiring Silence, 1996, or By the Sea, 2001, where the troubled hero is struggling between two separate worlds, between the past and the present. He confronts racism and prejudice, but also finds himself compelled to silence or reinvention of his own biography to avoid conflict. Burna's gaze is disillusioned and often austere, and he consistently fails our expectations for easy resolutions. At the same time, he is a compassionate observer of the human predicament, not least memorable in his portraits of young orphan people under pressure or black women in a racist society, like the protagonist of the novel Dottie from 1990. More information about our laureate is on the homepage of the Nobel Foundation, nobelprize.com. Now I open up for your questions. Tack så mycket, Anders Olsson. Jag tänkte ställa en fråga till dig om akademins skamfilade rykte som har vidlådit er de senaste åren. Tycker du att det har blivit bättre? Jag vet inte om jag ska gå in på den frågan just här, i detta sammanhang. Men ryktet kan inte vi kontrollera. Jag tycker bara att vårt arbete fortgår stabilt och lugnt just nu. Och det ser mycket gott ut inför framtiden. Så du tycker inte att det är någonting som så att säga har solkat ner priset? Jag vill inte svara på den frågan. Jag tror att det finns ett mycket stort intresse för Nobelpriset fortfarande, och det ser ut i världen. Vad sa Abdulrazak Gurna när ni ringde honom och pratade med honom om det här? Det får nog vår sekreterare svara på. Jag vet faktiskt inte detaljer. Det var alldeles nyligen som kontakten togs. Jag har inte pratat med honom sen. David Keaton from the Associated Press. This prize comes after Europe has been facing migratory challenges for several years now.
that has led to the rise of the far right across various places in Europe. And still today, people are dying in the Mediterranean. To what extent has this context informed the committee in selecting this prize, and how does it maybe change the way that current day readers understand his works? Thank you. Perhaps you could rephrase the question once more. Yes, I can rephrase. Yes, absolutely. This work comes as Europe is facing serious migratory challenges. We've seen that have led to the rise of the far right in various places in Europe, and we are still seeing today refugees dying in the Mediterranean on boats. Yeah. To what extent has this current context changed the reading and maybe the way that we understand the novels of this year's laureate, and maybe also informed, maybe changed the way that the Nobel Committee read and understood and thought the importance of this prize this year? I see. The question is about how the new context, new political context, has perhaps affected the judgment of the committee. I think that our work in the Academy is always, we are looking forward, and we need long time before we prepare a prize like this. And I don't think that the acute situation right now in Europe and around the Mediterranean has affected this prize, because the phenomenon of exile and migration has been there for many, many years. And Gorna is a writer who started already in the 1980s, and we have followed his work for a long time. So I don't think that it has had any immediate impact on our decision, but it's quite clear that his writings are extremely interesting right now for many, many people in Europe and around the world. And I think specifically about contemporary readers coming to these novels today, younger readers, do you think to some extent today's context changes a little bit how we may read and approach those books? Certainly, I think that we are affected by what is happening in the world, and it would be very strange otherwise. Certainly. En snarlik fråga här, men tidigare och kanske inte minst senaste veckan så har det påpekats att Svenska Akademin skulle hysa en eurocentrisk blick på författarskap, och nu belönas ett postkolonialt författarskap. Hur mycket har ni liksom tagit det i beaktning? Hur det som är Ja, frågan gäller alltså hur, om vi har förändrat kanske också vår strategi i förhållande till postkoloniala författarskap under senare tid. Vi har väl haft, som jag sa tidigare i svaret till förra frågeställaren, ögonen öppna för en rad författarskap som man skulle kunna kalla för postkoloniala. Men det är klart att vår blick vidgas hela tiden, och det är vår strävan i akademin också att nu när vi tar in också omvärldsexperter att stärka vår överblick och även vår fördjupning alltså i litteratur till exempel i den postkoloniala världen. Så det är säkert så att vi påverkas också av den diskussion som sker ute i världen. När det gäller Gorna så är det intressant att han inte bara är en fantastisk romanförfattare, han är också en forskare inom det här fältet. Och det kan jag ju säga som en kompletterande upplysning. Han har skrivit fantastiskt om en rad postkoloniala författare som till exempel Naipaul, Ngugi och så vidare, alltså Rushdie. Så han har också vid sidan av sina romaner ett akademiskt verk som är betydande.
Det har varit en del personalomsättning i Svenska Akademin de senaste åren. Hur påverkar det er urvalsprocess? Är det nya genrer som lyfts upp, andra som glöms bort? Kan du berätta om det? Ja, vi har ju en ny akademi i många avseenden och vi har också ett nytt sätt att tänka kring förnyelse där vi har valt också att låta medlemmarna i vår kommitté rotera. Så att efter en 3-årsperiod så får man väljas om eller så tar någon annan vid. Och det här är allt för att öka rörligheten naturligtvis. Det som är svårt i hela den här processen det är ju liksom att behålla en balans. Och det är oerhört viktigt för oss att man så där har både det här kravet på kontinuitet bevarad. Där man har medlemmar som har också en djup förtrogenhet med tidigare kandidater. Alltså så hela processen fungerar samtidigt som man förnyar kommittén successivt inifrån. Så det är väl det som är själva utmaningen i det här konceptet. Jag vet inte om det svarar på din fråga, men det är ungefär där vi tänker. Alltså vi är mitt inne i den här så att säga, förnyelsen och det är ju vi ska ju naturligtvis utvärdera processen också i fortsättningen här. Hur länge har Gurna stått på er korta lista? Det är en fråga som jag inte kan besvara. Det hör till de här interna diskussionerna. Forskare, litteraturvetare, postkolonial teoretiker. Vad är hans främsta bidrag där, skulle du säga? Jag skulle säga att Gurna har kan säga, 2 huvudspår i sitt författarskap som jag ser det. Att å ena sidan så ger han oss en helt ny blick alltså för Östafrika och den delen av koloniseringen av Afrika som vi inte tidigare fått gestaltat på det sättet. Alltså den här brokiga övärlden alltså kring Zanzibar och östkusten där han fäster vår blick, inte minst på den tyska koloniseringen i flera mycket viktiga verk, alltså som Paradise eller Afterlives. Det är 2 romaner som jag tycker är fantastiskt intressanta som utspelas just i Afrika. Men det andra som Gurna bidrar med på ett enastående sätt, och jag har knappt sett det hos någon annan författare på det inträngande sättet som vi ser hos Gurna, det är just hans skildring av flyktingen och flyktingens erfarenhet. Det är flyktingen varken har en klar destination eller en väg tillbaka. Alltså att han befinner sig i ett mellanrum mellan kontinenter och kulturer, söker en identitet som fortfarande är väldigt oklar och osäker. Och det gör han i en rad mycket märkliga romaner. Till exempel By the Sea som är en av mina stora favoriter. Där vi har den här andra spelplatsen, inte Afrika där det sker, utan det är England just. Där en åldring anländer och vi får vara med om de problem helt enkelt som väntar flyktingen. Det andra verket är Admiring Silence som också skildrar flyktingens inre värld. Det är liknande tematik i hans forskargärning som ni har valt att lyfta fram? Det kan jag inte riktigt tycka, men han har en väldig överblick, särskilt den afrikanska litteraturen. Och det finns mycket intressant debatt mellan Gurna och till exempel Naipaul. De är ganska, där finns både anknytningar men också stora skillnader. För att både Naipaul och Gurna kom till England när de var 18 år gamla och började skriva. Alltså Gurna började sitt författarskap i engelsk exil. Swahili, som ju var hans första språk, hade ingen litteratur. Alltså, det fanns ingen riktig skriftlig alltså litteratur på Zanzibar att anknyta till. Där fanns det muntliga traditioner med 1000 och natt och Koran och sagovärlden, alltså den arabiska
skandinaviska och persiska sagovärlden. Men han fick ju sin stora litterära inspiration från engelsk litteratur redan i skolan. Ja, det var ju ett brittiskt protektorat så han hade en engelsk utbildning där. Men det var i England han började skriva. Hej, det är ett svenskt förlag som har gett ut honom. Jag har för mig att det var Selanderska. Vet du det? Ja, det är ett litet Selanders, ja. Har rättigheterna fortfarande på författarskapet? Det är mer än jag vet faktiskt. Tack. Just a final question on my behalf. You said you spoke to him whilst he was in the kitchen, but then it was explained that he wouldn't be here. Do you have any information about how he reacted, what he said when he received the prize, what were his thoughts? Well, I think you have to ask our secretary who spoke to him. I haven't heard anything myself. I did not have the contact with him. But it was a long conversation, I know that, and very positive. No more questions? Okay. Then, thank you very much for coming here today. Thank you.